Jag heter Christian Lönges och jag är en MM-sportsatlet. Det är många händelser från när jag var yngre som gjorde att jag sökte mig till styrketräningen. Efter något år, när jag kommit in i träningen på riktigt, började jag använda kosttillskott, lära mig mer om kroppen och dess behov. Jag ser många idag som inte förstår att alla delar hör ihop. Det är väldigt svårt att kompensera dålig mat och sömn med träning om du vill nå höga mål. Jag vet vad jag vill och jag jobbar hårt för det. Det är bara jag själv som kan påverka mina resultat och därför måste jag kontinuerligt jobba för att skapa rätt förutsättningar för att ta mig dit jag vill. Många pratar om motivation. För mig är det daglig passion och disciplin som krävs för att lyckas. Jag har kanske alltid velat lite mer än många andra och är beroende av resultaten. Ibland måste du gräva djupt för att hitta lågan, men vill du något tillräckligt mycket finns alla möjligheter. Det är inte alltid bekvämt om du har höga mål. Man måste verkligen vilja det och bestämma sig. Det finns inga genvägar och jag vill se hur långt jag kan gå. Why be average when you can be more?